Hallå på er! Hur är det? Idag är det nationaldagen. Jag är uppe vid Ungerstallet har varit och mixat lite foder till dem. Så fortfarande inne. Här är ju rågfältet. Som vi har kollat på ett par gånger förut. Som vi sådde rätt så sent förra året. Här uppe har jag ju också sått in. Med våran stegstätt där. Ni var ju med när jag sådde på den sandbiten. Uppe vid skolan där ju. Flikade jag in lite när jag sådde in där ju. Det får vi ju se hur mycket av det som har tagit sig här. Den ser ju, den är inte jättetät den här rogen. Men den har buskat sig rätt så bra. Om man vill kalla det så. Grannens rog där inne som han har slagit av. Det var väl lite hybridrog. Den var ju mera långa strån på. Men den här har tagit och stockat sig rätt så bra här. Tycker jag. Och just nu går han ju upp över knäna på mig här. Vi får se ifall vi gör som där inne och slår av våran råg. Jag är väl lite skeptisk. Vi behöver ju ha halm också. Och som det ser ut just nu så ser han ju rätt så bra ut. Även ifall det hade varit bra med regn. Men nu skulle det väl komma lite regn i natt här. Och nu är det ju typ 2 veckor sedan jag laddade upp någonting. Tror jag. Det var när jag körde tallriksarv. Sen såddes ju majsen där. Kan det vara 2 veckor sedan eller bara 1 vecka sedan? Nej, det kanske är 2 veckor sedan. Sen såddes ju majsen där på onsdagen. För jag satt och körde där på söndagen, var det väl jag körde på va? Tror jag. Eller var det lördagen? Ja, det är helgen där i alla fall jag satt och körde ju. Och så såldes ju majsen där på onsdagen. Så jag tänkte vi ska sticka bort och kolla på en av majsbitarna sen också. Men det här är som sagt var råg. Och det har vi ju en bit till. Så det var med när jag sålde där ju. Det här stängslet ligger ner och det har jag ju gått undan på varför. Men så fick jag syn på idag att där är en jordfast pinne här. Den pinne som är där, den har gått av. Så jag vet inte ifall det är när de har kört gödsel här att de har råkat backa på den eller någonting. Så är det. Men rågen ser bra ut tycker jag. Vårkornet ser rätt så bra ut. Den biten längs vägen. På det nyköpta där. Från granngården. Det tycker jag inte alls det ser lika bra ut kanske. Men vi ska åka ner där och titta också tänkte jag. Men nu sticker vi bort. Till en av majsbitarna. Och kollar lite. Så stänger jag av kameran här. Och återkommer då för det är telefonen här. Och nu undrar jag för ljudet är lite dåligt. Jaha, vi är framme på ekbacken. Här ser man ju inte raderna så tydligt här. Ansträngningen är så sen. Ser ni nog raderna här? Det har ju precis börjat titta upp här nu. Det var väl antagligen uppe igår. Men jag såg det inte förrän idag. På morgonen där. Flabben här inne. Flabben Aspocker. Den är ju lite bättre, så här inne borde man ju se lite mer ifall vi hittar någon ställe att kliva över muren. Som sagt, jag hoppas att ni hör mig och att jag syns. Ja, här syns ju raderna lite bättre här. Jag har kommit upp lite ogräs emellan här. Fokus, så. Ni ser att det är lite grönt emellan raderna här. Vilket man ju kanske inte vill ha. Så att säga, nu blåser det lite. Men majsen har tagit sig i alla fall. Det är bra. Man ser det på alla bitarna. Även den som inte blev redigt plöjd där. Och för er som undrar, vi har inte tagit någon vallsjö där. Jag har fortfarande lite
jobb med maskinerna innan jag kan gå igång. Men vi hoppas på att gå igång här i veckan här. På New Holland så går det ju inte att höja frontliften just nu. Det är en mittventil som har trasigt tydligare. Axima var ute så jag måste ner med traktorn här i veckan till Färjestad. De ville gärna ha ner i verkstaden för det var i och med att de gärna ville ha det rent och fint när de ska greja med hydrauliken. Det får ju inte komma in en massa damm och grejer. Nej, det här är ju ekbacken och som ni ser här, den är ju fortfarande inte så mycket som syns. För den är ju kanske lite hård kanske. Jag hade lite problem med plogen här också. För att jag plöjde ju demokonsbiten där ute. Sen körde jag ju på flacket och plöjde den. Sen plöjde jag den flabbnassbocken. Sen plöjde jag den här. Och sen gick jag in på det som inte blev färdigplöjt. Så jag bara körde metallryggsredskapet sen. Så den här är också en av de här lite senare. Pappa var här nere förut idag. Och han sa det som var tidigt plöjt här. Jag gjorde ett litet uppehåll. Det blev mycket med djur och grejer där. Att där syntes det rätt så bra. För då var det inte så torrt än. Ja, men nu tycker jag vårkornet ser rätt så bra ut här inne på ekbacken ändå. Det är grönt i alla fall. Men det har tagit längre tid för att komma upp. Det var rätt så tunt inne på den här ekbacken här. Här är en fågel som har råkat ut för något illa, ser det ut som. Ja. Och kameran verkar inte vara i fokus. Är jag i fokus? Det ser inte jag, för jag har ingen skärm på den här sidan. Nu höll jag handen för micken kanske. Ja, jag ser här att den här... ni ser det är fläckar här. Den här är rätt så hård, den här biten märkte vi. Ni ser att det är lite backar och grejer där. Den här biten emot kanalen där nere, den är... blev grön rätt så snabbt. För det är ju... här är ju en bit. Sen har vi ju ekbacken som vi precis gick på där. Och sen är en bit rätt in här. Ja, pappa har varit ute och kört med bilen, ser jag. Som är rätt in där, som sitter ihop med den här nu. Och så är det ju en bit där nere i hörnet vid det stenhuset där borta. Det är ett inhåll in till en åker. Nu verkar det som jag höll handen för micken igen. Det är inte så jävla smart. Och den där mjölkkannan kom upp när vi eldade här, när vi eldade av fjolårsgräset när vi körde upp här. Och här finns ju också ett gammalt grindhål. Men det är ju det här vi har använt. Så att säga. Nu vill jag handen framför kameran istället. Det var ju ännu sämre kanske. Nej, men så ser det ut. Det växer. Och det är ju vårkorn där som sagt. Här är det majs och sen var det råg vi såg där uppe. De bitarna är inte insådda. Den ute längs vägen där med vårkorn är ju insådd. Tror jag har sagt ett par gånger. Om det är någon som tycker att det är lite tjatig. Den här grejen här får jag nog såga lite på. Ta bort lite här. För sen när det är majs här, i och med att det ska tröskas innan majsen skördas, så kommer det ju kanske vara lite trångt här. Ni ser, det ju inte, det är inte precis en trång gata så. Det är samma sak, den busken där måste jag nog ta lite på. Som stack ut där. Ja, ja. Nej, jag skulle bara göra en lite snabb uppdatering.
att ni fick se mig lite. Men då vet ni det, att det inte har kommit upp några vallvideos. Det beror på att vi inte har börjat redan lite. Men det kommer. Det kommer. Så är det. Nej, nu ska jag dra mig hemåt faktiskt. Det är nationaldagen idag, så jag sa. Men. Det är dag som dag. Tycker jag. Man jobbar ju som vanligt ändå. Så att... Men. Ni får ju som vanligt prenumerera om ni inte redan gör det. Gilla videon. Dela. Och skicka gärna iväg en kommentar om det är någonting ni undrar. Så försöker jag svara så fort jag kan. Men det var allting för idag, hörni. Vi ses nästa gång. Hej!